2-9 förlusten på hemmaplan. Och sätter gästerna upp det där, för då tar Falun ledningen. Nej. I form av Burman. Slarv i Mullsjö gör att hemmalaget tar ledningen. Patrik Burman öppnar målskyttet för Falun. Efter Nygård runt egen kasse där. Slarvar Galante Karlström, spelar över, får tillbaka den och 2-0 har vi till Falun. Ja, vilket fint mål av Falun där. När man tar vara på återigen slarv från Mullsjö. Galante Karlström sätter dit 2-0 målet till Berg. Lundmark. Lundmark till 3-0 Falun. Malte Lundmark nätar återigen i denna slutspelserie. Falun ställer om snabbt. Och in med brytningen. Karlsson uppvaktas. Burman spelar till Wettergren. 4-0 Falun. Viktor Wettergren. Och det ser sannoliken lovande ut nu för det rosaklädda hemmalaget. Wettergren över till Backby. 5-0 Falun. Ett delikat spel från hemmalaget. Det går sannoliken snabbt när 5-0 är ett faktum. Lundmark. Galante Karlström över till Lundmark för 6-0 Falun. Lundmark med på bortre där. Galante Karlström med pass. Se till att hemmagänget fortsatt kan ha bollinnehavet. Nilsen. Passningen in där. Går han kul i det skedet också. Nilsen vinner tillbaka den bollen. Burman! Falun gör återigen ett mål. Patrik Burman till 7-0. Och här är Falun med en hiskelig effektivitet. Där 7-0 till Dalalaget och matchen är över i detta nu. Falun klara för semifinal efter en 7-0-viktoria här mot Mullsjö då, och då är säsongen över för Mullsjö, och Falun fortsätter då i form av